Mitt namn är Frisse Aberklev och välkommen till min kanal. Idag ska jag göra det tredje avsnittet av min serie tillsammans med makeupstudion Felicias sminkskola. Jag ska visa er hur man gör en heltäckande bas med enbart tre produkter. Jag kommer använda en cream makeup, jag kommer använda ett finish powder och jag kommer använda ett mineralpuder foundation för att skapa den här basen. Det är en väldigt heltäckande bas som sitter hur länge som helst. Jag har gått en hel dag med detta här och det har bara sett snyggare ut för var timme. Jag tycker att den sjunker in väldigt snyggt i huden, sitter bra och ser skitsnygg ut. För er som är nya på min kanal, hej, välkommen. Jag heter Felicia Överklev och jag gör just nu en utbildning hos Makeupstudion i Malmö. Där jag utbildar mig till makeupartist, där jag kommer lära mig om håruppsättningar, smink då. Jag kommer bli fransstylist och spraytanstylist så att jag får lite allt ett i det paketet. Jag gör ett samarbete med Makeupstudion då och tillsammans med Färg, deras sminkprodukter, där jag erbjuder er videos, där jag visar er vad jag har lärt mig i veckorna, olika moment och där vi tillsammans blir bättre på smink. Så jag har valt att öppna och säga till Felicia sminkskola för ni kommer få massa tips om mig och liknande. Men som sagt, förutom att jag ska göra en basrutin idag så ska jag svara på era frågor som ni har ställt angående denna utbildningen och liknande. Så att jag tycker att vi börjar direkt med frågorna och sen efter det ska ni få se hur jag gjorde this flawless base. Because you know I'm all about that base. Okej, så jag la ut en bild på Instagram där jag skrev så här: frågestund. Jag ska idag spela in en frågestundvideo där jag svarar på alla frågor angående min utbildning till makeupartist. Okej, första frågan kommer till Anna_Wall. Hon har frågat så här: går du sminkad skolan eller osminkad? Alltså jag kan säga det är helt underbart. Jag går upp 20 minuter innan och buskar för att vi behöver inte vara sminkade när vi kommer till skolan. Thank God. Vi sminkar oss själva i skolan eller modeller så att vi kommer helt osminkade till skolan, rufsiga i håret, nyvakna, ringar under ögonen med en kaffe i handen och så är vi good to go under dagen. Nästa fråga kommer från Selmas Priv med 2V och hon har frågat: vart läser du? Jo, jag går utbildningen hos då Makeupstudion i Malmö tillsammans med mina tre klasskompisar. Jag vet inte om jag ska säga deras namn, men jag har tre klasskompisar, vi är bara fyra i klassen, så vi är en väldigt liten klass. Men det är jäkligt skönt ska jag säga, för att tänkt om man skulle vara dubbla och så hade jag velat få tag på min lärare och så hade en annan velat få tag på och så hade hänt någonting där och så hade det bara blivit en lång jävla väntetid och kaos. Så det är väldigt skönt att vi är få i klassen. Elin, du vet, har frågat såhär: känner du dig bekväm att gå utan smink? Älskar dig, sjukt fin. Tack så jättemycket, Elin. Jo, alltså jag känner mig väldigt bekväm utan smink. Jag har väldigt bra självförtroende och känner inte att jag måste ha smink på mig för att känna mig bra i min kropp. Jag använder inte smink för att jag är osäker på mitt utseende eller något sånt, utan jag använder smink för att jag tycker det är så grymt jävla roligt att kunna omskulptera mitt ansikte om, ja, se ut hur fast som jag vill. Så att nej, jag känner mig inte obekväm utan smink. Alicia Jessica har frågat så här: allt smink du använder från Färg i den videos, fick du det av Färg eller har du köpt det själv? I love you so much. I love you too. När man börjar utbildningen så får man en stor sminkväska med massor av produkter i. Man får mineral foundation, mineralpuder, man får foundations, ögonskuggor, paletter, borstar, rubb och stubb. Så att jag har fått allt smink med i min utbildning, men sen så har jag även köpt till lite smink från deras kollektion som jag inte fick med i paketet. Och I just love everything. Jag märker också att jag har fått många frågor här om jag har fått utbildningen gratis. Och som jag sagt i tidigare videos i samarbete med Makeupstudion så får jag gå deras utbildning i utbyte mot att jag gör videos för dem. Så att jag tekniskt sett har fått utbildningen gratis, men jag ger dem videos och bilder på Instagram, alltså reklam mot att jag får gå deras utbildning. Lilly Martinsson har frågat så här: hur tycker du det är? Är det så som du hade tänkt dig? Jag trivs skitbra. Jag trivs som fisken i vattnet, som man säger. Jag hade noll tankar på hur det skulle vara. Jag har bara hört från massor att det är väldigt, väldigt tufft. Det är mycket att lära sig, det är mycket läxor, mycket övning hemma. Och det är det. Alltså, jag gick dit och tänkte att det kommer vara sminka, liksom något svårt är det att sminka, så tänkte jag. Men det är väldigt, väldigt mycket grunder och väldigt mycket, alltså basic stuff. Man måste veta, man måste läsa på mycket, man måste öva hemma, man måste jobba, man måste researcha. Det är mycket jobb utanför skolan, så att jag hade inte några tankar när jag började, förutom att det kommer säkert bli tufft.
Och det är det, men det är samtidigt skitkul. Tuva Edblad undersök har skrivit så här: dina fem bästa tips som du har fått via utbildningen? Frågetecken. I love you so much, I love you too. Mina fem bästa tips. Jag har fått lära mig väldigt många nya termer som inte jag vet att vad det stått för tidigare. Jag har fått veta hur man lägger en korrekt shading och hur långt upp man ska gå med den för att det ska bli liksom så cylindereffekt. Det ska gå mörkare och sen ska det bli ljus så det ser ut som verkligen kindbenet står ut. Det är en sak som jag har fått lärt mig som var lite nytt. Och sen så har jag fått lära mig en fransmarkering, hur man verkligen mörkar ögonen och gör mycket fokus på ögonen. Det har jag också fått lära mig. Jag har fått lära mig hur man gör en perfekt läpp, hur den sitter i timmar. Det krävs lite mer arbete, det tar liksom inte en minut att göra den, men jag kommer att visa er framtiden hur man gör en sådan. Sen så har jag också fått lära mig hur man verkligen får sin ögonskugga att bli väldigt, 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 alltså pigmenterad. Och det är då att man lägger väldigt mycket bas, det kommer jag även visa i dagens rutin. Och sen så mitt femte tips som de har lärt mig är att kolla nackparti, hals och bröst när det gäller färg på bas. För ibland kan det vara lite rödare här och lite mer neutral här bak. Så då gäller det att se bortom rodnaden och kolla på antingen nacke eller hals. Och givetvis har jag lärt mig mer tips än så, men det var bara fem snabba exempel. Minissa 02 har frågat hur lång är utbildningen. Utbildningen är 12 veckor, alltså 3 månader. Jag går in nu på min femte vecka på måndag. Helt sjukt att det redan gått snart 5 veckor. Så att jag börjar 1 augusti och slutar i oktober. Ylva Wallin har frågat hur många får du sminka per dag. Och det varierar rätt så stort. Ja, vi brukar ofta ha en modell. Ibland kan det vara så att vi kan ha två. En på förmiddagen och på eftermiddagen. Men det är ofta så att vi har en modell och så gör vi två olika sminkningar på den modellen. Eller tre. Så att de kommer liksom vid 9-tiden och åker hem vid 1. Så hinner vi sminka och öva under den tiden. Ikhalsa Busaid. Ingen har dem uttalat det rätt heller och frågat så här: anser du att du lärde dig allt du behövde lära dig i din utbildning? Jag har själv utbildat mig till makeupartist och jag känner att jag missat vissa steg. Jag har då bara gått 4 veckor av en 12 veckors utbildning och redan nu känner jag att jag har lärt mig grymt, grymt mycket. Jag har lärt mig väldigt mycket basic stuff, mycket ögonskuggor, jag har lärt mig allt om bas, allt om modellering, shading, jag har lärt mig olika färger, jag har lärt mig vissa håruppsättningar, vissa flätor, jag har lärt mig hur man bygger fransar och jag har lärt mig hur man gör spraytan på 4 veckor och det tycker jag är grymt mycket på bara 4 veckor. Och bara tanke på att jag har liksom 8 veckor till. Det är rätt så mycket mer saker att lära sig där. Så att än så länge känner jag att jag har lärt mig grymt mycket. Doha undersöker frågan: vill du från början utbilda dig till makeupartist eller är det för Faye sponsrade dig? Jag har funderat faktiskt på att gå på makeupstudions utbildning i 2 år. Att jag skulle göra det direkt när jag slutade gymnasiet. Och nu i våras när jag satt och grubblade, vad fan sen ska jag göra till höst? Ska jag bara sitta hemma och jobba eller ska jag gå någon utbildning? Och då fick jag förfrågan att jag fick gå deras utbildning mot att jag gjorde videos och jag bara yes please. Så att nej, jag går inte på denna utbildning bara för makeupstudion. Fråga om jag vill göra det, utan jag har funderat själv på att ansöka under 2 års tid. Iris Maria G undersöker frågan: vad tycker du är roligast att göra? Jag tycker det är roligast att sminka modeller. Vi har arbetat väldigt mycket med olika roliga färger denna veckan. Senast i fredags gjorde jag en sminkning på en modell som blev så jävla snygg. Jag använde orange och lila. Jag kan lägga in en bild här. Jag tycker det är roligast att jobba med roliga färger. Väldigt knalliga färger, tycker jag är skitkul. Vi kan ta den sista frågan här av Atta 60. Hon har frågat: vem är din lärare? Älskar dig. Love you too. Min lärare heter Ida. Hon är grym duktig. Jag har fått väldigt mycket kommentarer från tidigare elever som har sagt att hon är den bästa i hela Sverige. Och jag tycker hon är grym på att ge kritik. Hon är grym på att ge feedback. Hon är grym på att liksom lyfta upp en. På att, ja, ge komplimanger, på att lära nya saker. Hon är skitbra. Så Ida, om du kollar på detta, thank you. Jag har lärt mig grymt mycket på bara 4 veckor. Så att ja, jag hoppas att dessa frågor har gett svar på några av era frågor. Om det inte har det så får ni jättegärna kommentera lite nya frågor här nere, så kan jag försöka svara på dem i nästa video. Men nu så tänkte jag att ni ska få se hur jag gjorde i denna basen. Så att om ni vill se hur min basrutin funkar, just keep watching. Så, och det jag ska börja med i min basrutin är att applicera en krämprodukt. Jag ska applicera cream makeup. Och där har jag blandat ihop lite olika färger för att det ska matcha min hudfärg. Nu är jag lite brunare på bröstpartiet och liknande och lite blekare i ansiktet. Och det är för att jag har gjort spraytan och det har börjat försvinna i ansiktet. Så att nu gäller det att jag verkligen tänker på att matcha mitt bröstparti, nacke och hals.
applicera detta här med en liten svamp. Och jag kommer använda den korta sidan som ni ser här. För den är lite mer så, den är lite hårdare och lite mer dense. Alltså jag vet inte vad det är en svensk ord för dense är. Och det är enklare att applicera med den korta lilla sidan. Så tar jag min svamp, kollar av färgen. Jag tror den blir skitbra. Så bara applicerar jag detta på hela ansiktet där jag vill ha mer täckning. Och sen så kommer jag in med en borste och jämna ut resterande produkt i mitt ansikte. Och jag älskar full coverage. Jag kommer applicera rätt så mycket av denna produkt. Jag vet, jag har inte så mycket att dölja. Men jag gillar när det är heltäckande. I skolan har vi fått lära oss att man ska börja med ögonen först. Men eftersom jag vill ha lite ljusare under ögonen så kommer jag blanda en ljusare färg än vad jag kommer ha i resterande av mitt ansikte. Så jag gör faktiskt mina ögon sist. Jag vill ha mörkare resterande ansikte och ljusare vid ögonen. Så, och nu kommer jag blanda min lite ljusare bas. Det gör nu att jag bara går in med färgen som heter Vanilla. Lägger en liten klick i min bas som jag redan har för att ljusa upp den ytterligare. Och lägger den under ögonen och på ögonlocken. Och så går jag in med samma sida av svampen och duttar in detta under ögonen och på ögonlocken. Tips till er som har lite svårt med att få era ögonskuggor att bli väldigt pigmenterade och de blir lite fläckiga är att gå in med väldigt mycket bas på ert ögonlock och pudra massor, för det kommer göra att ni får mer pigmentering på era skuggor så också att det inte blir fläckigt och ser helt så smutsigt ut. Och nu när jag är färdig med ögonen så kommer jag in med min buffing brush i nummer 24 och sen kommer jag ta foundation i resterande av mitt ansikte. Samma gäller ögonbrynen. Viktigt att få in all produkt mellan hårstråen. Annars kan det också vara väldigt svårt att applicera produkt på ögonbrynen. Det kan bli fläckigt och liknande. Så verkligen jobba in produkten med cirkelrörelser så att det tränger igenom alla porer och allting. Hela ansiktet. Simple as that. Och när jag tycker min foundation och min concealer så bra ut så kommer jag gå in med löspudret i karamell och sätta allting. Och verkligen sätta linjerna under ögonen och på ögonlocket. För annars får vi sådana fula linjer. And that's not good. It doesn't look good at all. Så då kommer jag börja med ögonen. Och det är så att du kollar upp. Och sen så sveper vi inåt. Inte utåt, vi sveper inåt. För annars så lägger vi tillbaka produkten i linjerna under ögonen. Och det vill vi inte. Så någonting, så går jag in med mitt puder. Och sätter allting under ögonen. Och nu när jag ska göra ögonlocken är det viktigt att vi inte drar för hårt utan vi ska bara svepa neråt med vår rena sida av svampen och sen dutta på puder för att det ska sätta sig. Så svep ner, puder och sätt hela ögat. Puder och sätt hela ögat. När vi är klara med ögonen så kommer jag in med min borste i nummer 100 och tar puder i resterande ansikte plus ner på hals. Och det är bättre att vi tar för mycket puder än för lite. Och nu när jag har pudrat hela ansiktet kommer jag in med borste nummer 7 och tar bort alla puderrester under ögonen och på ögonlocket. Och nu kommer vi till det sista steget i min basrutin och det är deras Mineral Powder Foundation. Jag har blandat två färger, deras Nordic Summer Golden och deras Nordic Summer Fresh. Och sen kommer jag placera detta på mitt ansikte med deras Kabuki Brush. Jag tar produkt på penseln, gör runt i locket och sen så bara sveper jag runt det i hela ansiktet i cirkelrörelser för att verkligen jobba in det i porerna. Och med det, alla dessa stegen kommer det bli en väldigt bra täckning som kommer hålla länge. Och det kommer göra så att om du svettas så kommer din bas inte liksom försvinna. Den kommer verkligen hålla i vårt och tårt. Trust me. Så jag tar produkt på själva borsten. Jobbar in det i hela borsten. Slår av lite överflöd. Och sen så går vi in och gör cirkelrörelser. Så ja, min älskar, detta var dagens lilla video. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant att se hur jag gör min basrutin med foundation, concealer och mineralpuder
och rubb och stubb. Jag kommer länka makeupstudion och Färgs hemsida i beskrivningen så ni kan kolla in deras produkter. Nästa video kommer vara lite mer videomaterial från själva utbildningen. Denna veckan som var nu kunde jag inte filma så mycket för att jag har just, vi har haft sådana 15 minuter makeup, 10 minuter makeup, mycket teori och fransar och liknande. Och det blev inte så roligt material att filma då, så att nästa video kommer att bli lite mer material från själva skolan. Så ja, mina älskningar, om ni gillar videon så får gärna likea klippet och glöm inte att prenumerera på min kanal om inte redan gör det. Men till nästa gång så får jag ha det superduperduper bra och så ses vi snart. Hejdå!